Hej och välkommen till Scrapadays. Jag ska visa hur man gör dragspelsfolder som jag använder i olika projekt. Det är väldigt enkelt. Jag använder dessa här som heter Paper Mania cardstock från Dopecraft. Och det heter då Card Blanks A6. Och jag köpte dessa här på ICA Maxi. De kostar 50 lapp för 50 stycken. Och detta är alltså de billigaste man kan hitta. Plus att det är alltså återvunnet papper. Så de kan jag verkligen rekommendera att bunkra. Och man kan köpa dem via internet, nätet och deras ICAs webbshop. Om man inte har tillgång till ICA Maxi. Där finns även ett andra pizzerier. Så det ska jag visa idag. Det är just det här. Man får då, det är 50 kort och 50 kuvert. Så att det är rätt så, men jag brukar aldrig använda kuvert för jag gör allt egna kuvert. Så därför så tänkte jag, men då kan jag ju använda dem. Och de kommer så här förpackade. Och det jag gör är att jag väljer hur många såna här alltså, fickor vill jag ha. Och eftersom att jag känner att jag vill inte göra en jättestor grej, för att man vill ju bara stoppa ner lite grann. Så får jag ut två fickor på en sån ett kuvert. Och det beror ju på hur stora du vill göra. Du kan ju få ut tre stycken också, så det bara blir som en liten plånbok. Men i alla fall, det jag brukar göra är att jag börjar med att limma ner flapparna här, så vi får en full att ytorna liksom, att de sitter limmade. Och det som är då att jag brukar köra min sån här tape roller. Det funkar alldeles utmärkt med lite lim eller något också. Så att och där sitter ju faktiskt lim på. Så vill man slicka så kan man göra det. För att det är ju sån kuvertlim. Men när man ska göra ett par stycken så är det inte så himla roligt att sitta och slicka ihop dem. Och sen så tar lite tid också när man ska. Så tid vill jag inte slösa på det. Så, nu har jag gjort här. Sen så vill jag ha, jag vill bara ha ett sån här. Och den är redan bigad, så det är bara att vika den och ha den färdig. Ta-da! Så. Där kan du också, beroende på hur mycket fyllning du vill ha i. Då kan du välja att istället för att vika den färdigvikta bigningen där. Så kan du välja att biga kanske en inch eller en halv inch här i denna. Bara för att få lite volym. På kortet. Ska se här om jag kan. Se om jag kan visa. Då säger jag så. Ja men okej. Okay, jag skulle vilja ha lite mer volym. Så jag sätter den där. Och sen så drar jag. Med denna. Ska se. Nu är detta inte ett riktigt sånt. Men det är lite. Det blir en folder där. Och då ser ni. Då får jag som en liten sån flapp där uppe. Så det är perfekt. För då kan jag använda den som. En, till att stänga kuvertet eller stänga foldern. Då blir det liksom som en liten sån flapp bara. Så det blir jättebra. Ska se här nu, så viker jag över den. Där, så har vi den färdigt. Ta-da, liksom. Och då har du den här. Det är botten där, den är lite bredare. Och sen kan man skära ner den där också. Jag brukar nu göra det, tror jag. Skär man en halv centimeter. Så, och då får du en sån perfekt vikning. Så du får, du ser där. Perfekt, det är som en liten väska. Och då är de här kuverten som vi har här, som vi har limmat ihop. De ska vi då skära ner. Och detta är då, ja, jag tänkte faktiskt köra på längden idag. För det, alltså, jag tyckte det, eller, nej längden, inte längden. Jo, längden. Köra ner dem på längden, för annars kan man köra dem på bredden istället. Men då får du mycket med att klippa ner dem och sen så får du ju klistra ihop dem också precis intill. Så det enda vi ska göra nu, det är att skära dessa på mitten. Eftersom att dessa här är 15-16 cm. Så vill jag ha hälften. Och knappt det. Så att... ska vi se här, 8 i så fall. 8, och jag kör alla. Där har du. Där tar du, så lyfter man bort dem. Så har vi dem. Perfekt.
Och då har vi till en till. Så man får oftast två stycken när man gör det. Och här ser de ut så. Och det man gör sen, det är att man gör te. Och det är att man tar först, inte enda vägen utan skippa en centimeter på varje. Så du ser, ska se om vi får upp detta. Så att man gör så, alltså typ en centimeter på varje sida skippar man. Detta är för att det är lättare när man fyller sen. Så vi gör detta här då på alla. Och sen då när man har gjort detta, viktigt är man gör alla på en och samma, så är det att man bara matchar upp dem. Så. Man kan göra så här så att man lägger dem. Sen så, för det är ju smaksaker, men det är ju sånt som jag brukar, för det går snabbast för mig. Och det är bara att man lägger upp dem. Så. Och sen så brukar jag göra att på den sista, då kör jag som ett H. Och sen fäster jag den, ska vi se här, där är öppningen. Då sätter vi den där. Så, då ser ni att det är öppnat där, så. Och sen så gör jag likadant här, sätter ett H. Och detta är bara för att stärka upp i mitten, för annars kan det ju bli väldigt så. Och så var det klart. Då har du din lilla portmonnä eller vad ska jag säga. En sån. Sen kan du klippa av här. Du kan vika in. Alltså det är lätt att få till det på ett snyggt sätt. Så man kan. Så här som jag sa då, att man kan ju liksom vika in det. Och det gör jag bara så här. Och då viker jag in denna lite så snyggt. Och det, man kan ju gå i förväg och biga bara för att göra vikningen lite lättare. Och fixa. Så här. Ta det på sådär. Nu ska jag försöka efterbiga. Ska sen lägga. Bara för att få ihop. En snygg sida. Ska se här. Och sen så tar vi och sätter tejp på den sidan. Så. Och den ner. Och den ner så. Och den så. Perfekt. Lite mer lim bara. Men annars har du en sån sida som sitter där. Man kan köra lite röd tejp. Jag är likadan på andra sidan. Jag sätter lite röd tejp. Jag hade den här precis också. Nej, jag hade den här precis, den röda tejpen. Men vi kör så här istället då. Så. Och sen så trycker man bara till. Så har man här en liten väska, om man ska säga, så man kan stoppa i lite utstansat eller uppstämplat eller någonting. Och som jag brukar, alltså uppstämplat, då menar jag till en själv, att man har, så man kan stoppa i det, och så det är något speciellt man alltså stämplar upp. Som till LAN-fond så kan jag samla alla på en och samma, så har man det där. Så vet jag det, så kan jag bara göra en liten sån utanför, så är det enkelt. Det jag använder dessa, det är att stoppa ner lite pusselgodis i de här paketen som jag gör då. Och det heter så mycket som Flipbook,
Så det är det. Och då stoppar jag ner lite utstansat så här liksom. Och jag fyller dem med lite godsaker. Och kan vara knappar och ja, lite såna här mojänger och grunka mojänger och grejer. Så stoppar man ner dem här, sen så är det perfekt att sätta dem på insidan av en flipbook. Så det var mitt tips. Jag hoppas att ni förstod att det är så lätt som möjligt. Ha det bra, hej!